Hejsan! Låt mig presentera Beerbag. En riktigt bra väska när du ska ut på långresa. Den här väskan har två rejäla bärämmar på axlarna. Så om du ska gå en bra bit från din bil ner till jackkojan, och då har du den här som du kan ta väskan på axlarna och faktiskt bära ner den. Utöver det finns naturligtvis bra handtag om du ska bara flytta på den i kojan. Tittar vi på insidan så är den här orange. Det är ju bara för att du ska kunna hitta grejerna även i dåligt ljus. Inuti här finns också mycket små fack som du kan till exempel här ha smutsfett i eller liknande. Också mindre fack där du kan ha extra batterier till exempel och så vidare. För Beerbag, en riktigt trevlig väska för de långa resorna.